Nu står vi med Andreas från Isbo här. Här är en kättegröjare. Vad använder vi den till? Den använder vi för att hålla vägkanter fria från busk och sly. Och då används i detta fallet av en kedja? Jajamän. Kättingen är mycket tåligare än andra redskap. Och den är så bra mot stubben. För den splittrar stubben istället för att det blir ett fint snitt och det kommer 10 nya skott, så splittrar den stubben. Och hela grejen då är att vi inte får så snabb återväxt, utan vi behöver inte köra lika ofta. Precis. Det hämmar återväxten.